stå på en scen i alla fall. Även om det kanske inte är så jättemycket rock'n'roll i politik, så händer det faktiskt att det rockar igång lite grann. Och det gör det i några av de sakerna som vi ägnar oss åt i Söderhamn och som jag är så sjukt stolt över att vi håller på med. Och det handlar om hur vi jobbar med entreprenöriellt lärande i skolan. För det händer saker. Och jag tror att barn får en helt annan upplevelse och en helt annan framtidstro och ser sina möjligheter på ett helt annat sätt om vi möts av attityder som är öppna, tillåtande och som gör oss till starka, modiga individer. Det tror jag är utomordentligt viktigt. Och de av oss som hade möjlighet att vara här igår tillsammans med människor från 10 andra länder och möter folk från andra ställen i Sverige, och vi fick ha liksom en helt fantastisk upplevelse och möta och lära oss saker i det här när vi i ett socialt sammanhang får höra hur andra gör och vi diskuterar tillsammans. Det var en otroligt spännande resa och nu börjar dagens resa som också kommer att kunna ge oss väldigt, väldigt mycket. Men lärande och entreprenörskap är också intimt sammankopplat med två saker till. Det ena är ju naturligtvis lust, det ska vara roligt. Och det andra är också ett egen ansvar. Låt oss ta till oss, prata med varann, byta och bryta tankar och skapa den där framtiden som vi vet alla tillsammans kommer att bli så otroligt mycket bättre för våra barn. När vi ser dem där de är, ger dem mod och stöd att utvecklas och ta vara på sina möjligheter som pojkar och flickor. Tack ska du ha!